Tjena tältfolket, det är Mattias här, Umeå Offroad Import. Vi har precis spelat in en liten film där vi har håller på att gå igenom ett av våra minsta tält. Det är ju den här som kallas för Bregg Sommarvinter, som är egentligen ja, precis som alla andra apptält, bara att den är väldigt liten. Jag tänkte att jag ville bara prata lite grann om storleken och värmen och det här med att elda kaminer i tältarna som många ställer oss frågor om. Nu är det här ett väldigt litet tält, men jag har eldat nu i ungefär 20 minuter totalt. Det här är en liten kamin. Jag stoppade i ett normalstort V-trä som jag har klyvit upp i små stickor. Vi hade alltså 25-30 grader medan vi spelade in filmen. Och nu så har jag ställt upp spelet. PVC-fönstren är det enda som är öppet. Jag kan ju stänga ytterligare mer, men jag tänkte att jag dör ju. Kaminens lilla ventil här bak är ju öppen. Det är enda tillförseln till luft och så är dragkedjan till dörren lite öppen. Men alltså, jag kör mätaren ut här. Det är alltså över 60 grader i tältet. Jag vet inte om det syns, men svetten pärlar sig på pannan och så här är det oftast för första gångs eldare i Bregg. Att man tror att man måste elda förtvivlan för att hålla värmen. Men det är ju raka motsatsen. Det är ungefär 0 grader ute just nu. Och så det är klart, det går inte åt så jättemycket effekt. Men jag tror att det skulle vara ganska gött här även om det var minus 20 ute. När vi eldar så jobbar vi oftast med spelet max så här mycket öppet. Det är vad som behövs. Och då räcker veden väldigt, väldigt länge också. När vi går och lägger oss, då knökfyller vi kaminen. Vi stoppar in så mycket ved vi bara kan klämma in. Så öppnar vi upp så att det får ta sig ordentligt. Man vet att det är torrt och fint. Och sen slår vi igen spelet helt och hållet. Och då blir det ungefär som en kolmila in i kamin, att veden kolar väldigt sakta och sen blir det en glödbädd, och den där glödbädden, den värmer väldigt bra och väldigt länge. På small och medium storlekarna på kaminerna så har vi eldat alltså upp till 10 timmar på en fyllning med ved. Så att det här med att man ska upp varje natt flera gånger och elda, det är ofta, det ska inte behövas i ett beräggtält, utan såklart är det 36 minus, då får man elda mer, då kanske man måste öppna upp kanske så här någonting då, över natten. Men vid normala temperaturer ner till minus 10 så brukar det räcka gott och väl att stänga igen spelet helt. Så det kan vara någonting för er att testa som inte har hunnit prova så mycket än. Ni som har hunnit vara med några gånger, ni vet ju hur det går till. Så att från mig, nu har jag bastat färdigt med kläderna på och nu tänker jag gå in. Tack för mig!